Sluta bort med grejerna. Ikväll allesammans. Jag ska predika utifrån en text i Hebreerbrevet. Och det är en text som jag personligen brottas med. Är det en reverb på den? Gick allt möjligt på den. Jag brottas med den texten. Vet du varför jag brottas med den? Inte för att den är svår att förstå. Inte det minsta, den är enkel egentligen. Det är för att jag kan predika utifrån den. Den är inte svår att förstå, men den är svår att applicera i ens liv ibland. Den är svår att göra. Och har ni med era mobiles, era biblar och mobiler 1 och 1, så ni är varmt välkomna att slå upp Hebreerbrevet kapitel 12, vers 1-2. Har ni med era biblar? Ja, säger någon där uppe på läktaren. Det låter som en livets ordare. Vänta så att jag predikar. Oj, oj, oj. All right. Låt oss läsa. Nu, när vi nu har så stor sky av vittnen omkring oss, låt oss då lägga bort allt som tynger och särskilt synden och snärjer oss så hårt och löpa uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Och låt oss ha blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. För att då det glädje slog framför honom uthärdar han korset utan att bry sig om skammen och sitter nu på högra sidan av Guds tron. Det är kvällens text. Och jag vet inte vad, jag behöver hjälp ikväll. Så om ni kan sträcka ut era händer fram med kanonerna och så bara be för mig. Kan ni göra det? Kids Chapel, be ut högt från bänkarna. Kör! Medellivslängden i Sverige har jag googlat. 2016 så var det 81,18 år. Så gammal blir svensken. 81,18. Det innebär att om du är 15 år ikväll så innebär att du har cirka 66,18 år kvar av ditt liv. Känn på den. 66,18. Känns som en evighet. Vill du veta en grej? Det är ingen evighet. Fråga de 30-plussarna på läktaren. Vad säger det snällt? Om 66 år går sådär. Det puffar förbi. Helt plötsligt är du 66 och sitter på läktaren. Får inte vara här nere längre. Du vet vad? Du behöver inte fråga dem på läktaren. Du kan faktiskt fråga mig. Du vet, jag tänkte häromdagen när jag skrev min predikan. Vad säger jag? Är ryggskott någon? Nej. Fast det kom jag på. Jag kommer ihåg när jag började sjuan. Jag var 13 år då. Det är 10 år sedan. Fattar ni vad sjukt är? Jag tyckte jag var vuxen då. Nu tycker jag inte att jag är vuxen längre. Jag vet inte varför. Alltså, det är 10 år sedan jag var 13. Och det har gått sådär. Jag kände som att det var igår. De sista 5 åren har jag och plockat sådär grå hårstrån på huvudet. Ja, det är tragiskt. Jag har inte alls bitter. Alltså, de sista 5 åren har jag plockat gråa hår från mitt huvud. Vad skägg också, har du sett? Ja. Du, jag har följt med skägg. Livet går så här. Och vi har bara ett liv på jorden. YOLO sa om min tid. Så gammal är jag. Du har ett liv. Och tiden går så snabbt. Den rinner ur min hand liksom. För en stund sedan så var jag 13. Det var 10 år sedan. Och jag ska visa er hur snabbt tiden går. I några bilder som kommer snart på skärmen. Och det är dags för några av de tonåringar att börja bli lite nervösa. För jag har stalkat er på Facebook. Vad är det här? Ser ni?
Inga namn nämnda, men det är några killar i denna lokal. Kolla teamet. All right. Det är 4 år sedan han ser som en bebis. Jag tror inte mina ögon. Och jag hade värre bilder, men jag vågar inte visa dem. Okej, nästa bild. Nej, tillbaka. Nej, tillbaka. Funkar inte precis. Tillbaka, tillbaka. Där är jag. Du hoppade inte jag fick rita mig. Jag vet inte, det är jättelänge sedan. Fast ändå inte. En bild tillbaka. Och där är Noel Lundqvist. Det är rätt bra. Ja, ni går framåt nu igen. Gå framåt. Ja, så satt det, satt det. All right. Kvällens text. Innan jag går in i texten mer specifikt vill jag fram 2 frivilliga som jag snackade med innan, som är så frivilliga. Nämligen Patrik och Noel. En varm applåd för dem. Det var mest lite rekvisita som ni på första bänken kan lyfta upp era fötter så de tar fram någonting här nu. Lyft era väskor, damer. Testo. Du, det finns någonting som jag tycker är oerhört konstigt. Något som jag inte begriper mig på riktigt. Vet du vad det är? Det är människor. Tänk det här nu, att det här är ett rep för övrigt. Men tänk er att det här är all tid i världen. All tid som varit, all tid som är och all tid som komma skall. Nu ska vi snurra den borta så mycket tid. Och egentligen så kanske en millimeter på det här repet motsvarar 1 miljon år. Hänger med? Men för att ni ska fatta min poäng så måste jag förstora, så det är inte riktigt skalenligt idag. Och ni backar lite bort dit, Noel backar, eller snurra upp hela, snöret heter det. Snurra upp snöret så vi kommer hit till Patrik. Patrik ska synas mer, mindre av Noel, mer av Patrik. Okej. Här ser ni. Har jag, och det är inte skalenligt nu. Men tänk dig att det här är ditt liv, det här är dina 66,18 år du har kvar att leva innan du dör. Nej, det var inte positivt. Men det här är ditt liv, okej? Okay? Det här är den tiden som har varit innan du föddes. Fast väldigt mycket mer. Ja. Och där är framtiden. Evigheten, som man säger i Bibeln. Det jag inte förstår med människor ibland, det är hur de lever i sina liv. Vet, vissa människor, de börjar sitt liv här. Och så kommer de till högstadiet och, eller mellanstadiet och det. Försöker man skaffa kompisar. Det är inget fel av kompisar. Det är bra kompisar. Men de lever sitt liv som att kompisar och människors likes är allt som gäller. Allt som är viktigt. De kanske till och med elaka mot andra människor för att få likes av andra. De kan köpa extra dyra kläder för att få likes av andra för att vara omtyckt. De lever på människors, vad de människor tycker om dem. Och så lever de sitt liv. Gymnasiet, mellanstadiet, 30 plus, pensionär. Och sen så lever de inte längre. Och alla de människorna som de levde för att de skulle tycka om, de lever inte heller längre. Och allt i deras liv är strunt samma. För allt handlar om att få några människor här som inte lever längre att vara glada. En grej jag inte förstår är att vissa människor, de börjar högstadiet. Och där så i handlades liv om att, jag ska för nästa säsong, nästa tid. Så jag börjar plugga nu, jättemycket. Jag pluggar för bra betyg. Så att jag kommer till gymnasiet, in på den linje jag vill ha. Och jag pluggar. Det är bra att plugga för övrigt. Så jag kommer in på civilingenjör. Och så pluggar på civilingenjör, så jag kommer in på något jobb. Jag får ett bra jobb med bra lön. Och så jobbar. Och spara. Så att jag är 65. Bang! Pension! Dröm! Då har jag bil, villa, vovve och fru och allt möjligt. Och då ska jag börja leva mitt liv. Det är puckat. Det jag inte förstår med människor ibland. Att hur vi, inklusive jag, är så kortsiktiga.
Vi tror att allt det här är det som finns. Men sanningen är att det som händer här under din livstid kommer eka in i evigheten. Allt som händer här kommer eka in i evigheten. Om jag inte förstår det här, varför människor ska slå bort sina liv. Jag fattar inte det. Tack för er killar, en applåd för honom. Låt oss gå till kvällens text här. Vi behöver inte byta slide, vi får den här. Texten börjar med att Hebreerbrevets författare skriver: när vi nu har så stor sky av vittnen omkring oss. Det är början. När det finns så många människor omkring oss som kan vittna, som kan berätta om någonting. Och kanske man först tänker, vilka människor? För att vi ska förstå den här texten så måste vi sätta den i sin kontext, i sitt sammanhang. Och därför går vi till kapitlet innan, kapitel 11. Kapitel 11 kallas för trons kapitel. Och ett kapitel om vanliga människor, precis som du och jag, som levde ett liv i tro. De litade på Gud, de kollade inte på omständigheterna just nu, de såg in i evigheten. De tänkte på evigheten. Så i kapitel 11, vers 1 börjar så här, nästa slide. Nästa bild. I Jesu namn, amen. All right, det börjar så här. Tron är en övertygelse om det man hoppas på, en visshet om det man inte ser. Och sen kommer en lång lista med människor och hur de levde sina liv. Det där är så och så och så. Helt vanliga människor som med sina liv genom tron kommer att förvandla världen. Som kommer att skriva om historien. Kommer att skriva om historien. Och sen avslutas kapitel 11 med nästa slide, tror jag. Avsluta så här. Och nu är det väldigt viktigt att lyssna. Det här är de radikala människor. Okej. Okay. Genom tron besegrade de kungariken. De skipade rätt. Fick löften uppfyllda. Täppte till lejonskap. Släckte rasande eld. Och undkom svärdsägg. Det var svaga men blev starka. Det blev väldigt väldiga i strid. Och drev främmande härar på flykten. Kvinnor fick tillbaka sina döda genom uppståndelsen. Andra torterades. Och de vägrade att låta sig befrias för att få en bättre uppståndelse. Andra utstod hån och gisselslag. Ja, även bojor och fängelse. De blev stenade, söndersågade eller dödade med svärd. De gick omkring i fårskinn och gethudar. Vid brist blev plågade och misshandlade. Världen förtjänade inte att hysa dem. De irrade omkring i öknen och på berg, i grottor och i hålor. Och fast alla dessa hade fått vittnesbörd att de trodde, fick de inte det som var utlovat. Ty Gud hade förutbestämt något bättre åt oss. Först tillsammans med oss ska de nå målet. Dessa människor offrade allt. För något högre syfte. De blev sågade i tur. Fattar man vidrigt eller? Sunkigt. Genom tron. Så uppar från allt. Och lever i tro om att vi. Och då är väl, alltså, även vi kristna här idag. Ska lägga bort allt som tynger. Och särskilt synd som snärjer oss bort. Men vi kan löpa det race vårt liv. Alltså, det lopp som vi har framför oss. Och när vi springer, säger skriften, låt oss ha blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som för glädjen som har satt framför honom genomled korset. Precis som de vanliga människorna i kapitel 11 fick göra extremt stora saker. Vi fick vara med och förvandla en värld. Och vi kommer att lida för att förvandla en värld. Så du och jag som kristna kallade till att förvandla vår värld. Och deras tro fick konsekvenser. För vissa, som vi sa, blev de dödade. De blev stenade, söndersågade. De blev satta i bojor och fängelse. De blev dödade med svärd. De gick runt i fårskinn och gethud. Det är inget jättebra liv, va? Det låter inte jättenice.
Varför? Jo, för att de trodde på Jesus och att han följde Gud, den levande guden. Det är sanningen. Och precis som de här människorna fick lida för Gud, så fick fler av er lida här för Gud idag. Vissa av er har förlorat vänner för att ni började följa Jesus. All right? Det är bara så. Och det är inte bara en person här inne, så jag bryter ingen tystnadsplikt, det är hälften av er inne. Visst har vi hatat av era kompisar för att ni började följa Jesus. Folk tänkte dumma huvudet. Vi hånade, mobbade i skolan. Vissa av er faktiskt, det är faktiskt flera som blivit utkastade ur sina hem för att de började följa Jesus. Och får inte bo kvar hemma. Det är sanningen. Vissa av er har, och vi kanske fortfarande är misshandlade, slagna, fysiskt misshandlade för att följa Jesus. Och ända sedan dagen då Gud i sin suveräna nåd drog er nära sig, och han andades över er och födde er på nytt och gav er trons och omvändelsens gåva, så har många av era liv blivit ett helvete rent av. Det är sanningen. Ni har förlorat det mesta, många av er. Samtidigt har det funnit allt. Samtidigt har det funnit allt. Fattar ni att det har funnit allt med Jesus? Jesus. Det har varit Jesus. Så vi ska leva våra liv, säger Bibeln. Paulus, Hebreerbrevets författare, liknar våra liv som ett lopp. Ett race som ska springa. Och jag vet inte mycket om springa. Är det någon som springer här inne? Någon tycker om att springa? Okej, några galningar finns det. Jag springer aldrig. Jag sprang en gång när jag gick i nian. Varför? Jag var tvungen att få betyg. Jag var värdlös. Livet är ett målslut. All right. Men jag vet inte jättemycket om att springa. Men en sak vet jag när man springer. Det är att man inte ska klä sig jättetungt. Okej? Okay? När jag går ut springer så ropar jag inte pottan, hoppa upp min axlar, ska du springa? Nej, pottan stickar ifrån. Lämna mig. Du ska springa. När jag springer så kollar jag in på mina pjuks. Nej, hur gör jag? Jag fäster min blick på någonting framför, eller hur? Jag fäster min blick på någonting framför. Hur ska vi kristna leva våra liv? När det finns en värld som hatar oss, en värld som förföljer oss, en värld som hånar oss, när vi förlorar egentligen allt för att följa Jesus, när livet suger rätt mycket, hur ska vi följa honom? Hur ska vi orka med livet? Hebreerbrevets författare har tre grejer. Två saker vi måste lägga bort, släppa. En sak vi måste göra. Det första är, vi kan ta nästa slide. Lägg bort allt som tynger. Lägg bort synden och fäst din blick på Jesus, som för glädje har satt framför honom genom det korset. Vi börjar med första punkten. Lägg bort allting som tynger. Vad betyder det? Det betyder så här. Det står inte exakt vad det betyder, men utifrån kontexten, sammanhanget, så tolkar jag. Det är så att Hebreerbrevet är skrivet hebreer, judar. Och dessa judar väntade på Messias. Den smorde, den utlovade. Och Messias kom, Jesus Kristus. Och vissa judar började tro på Jesus. Att han var Messias, att han var den utlovade. Han var den som skulle sätta dem fria. Jesus, att han var Gud. Okej? Okay? Men vissa judar trodde inte på att Jesus var Messias. De försköt Jesus. Så de judar som blev kristna, som började följa Jesus, de blev förföljda av sina gamla judekompisar. Man kan tänka mig att dessa människor, och även de själva, började tänka på sina egna liv. Ja, Jesus dog för mig. Man kan läsa i Hebreerbrevet hur Jesus är en större av allting. Och då kanske man kollar på sig själv. Ja, Jesus dog för mig, mina synder. Han dog i mitt ställe.
en ställföreträdande offerdöd. Han tog det straff jag förtjänar så att jag skulle kunna få det han förtjänar. De hade fattat det, de här människorna som fick brevet. De hade fattat att Jesus var Guds son, att han var Gud, att han dog på kors för deras synders skull. Men någonstans började krypa in saker i dem. Och vänta, vi kanske måste göra lite mer för att förtjäna eller komma nära Gud. Jesus offer, att han dog i mitt ställe för min synd. Det kanske inte räcker, började de tänka. Så de började lägga på sig bördor. Ja, vi kanske måste börja offra igen. Vi måste kanske behålla sabbaten. Vi kanske måste göra det här och det här. Och de lade på sig en massa lagar för att på något vänster förtjäna sig till Gud, till himlen. Som att Jesu offer inte var nog. Så när Hebreerbrevets författare skriver, lägg bort allt som tynger, så tror jag att det är, lägg bort all den lag som tynger dig. Den konstiga tanken du har utav att du ska förtjäna Guds kärlek, du ska förtjäna din väg till himlen. Släpp den, droppa den helt och hållet. Du kommer aldrig kunna förtjäna det. Aldrig. Och det är något problem i mitt liv ibland, är att jag tror att jag ska försöka förtjäna Guds kärlek. Jag vet inte, kanske bara jag. Okej, det var jag. Okej, det är fel. Okej, två. Skärligt. Tre. Ja, det är bra. Using that. Lägg bort allt som tynger. Släpp din prestation för att få Guds kärlek. Utan på grund av att Gud faktiskt älskar dig villkorslöst kan du börja göra saker. Men inte för att få en kärlek. Så det första, lägg bort allt som tynger. Lägg bort all egen prestation för att få Guds kärlek. Nummer två, lägg bort synd. Jag vet inte hur det är med dig. Men ibland så daltar jag med synd. Ja, det är synd, jag vet inte, Gud, men det är strunt samma. Jag är rätt bra ändå, vet du. Dalta inte med den synd som fick din Herre att dö för dig. Fattar ni att Jesus dog för det där som du håller på att dalta med? Och om du verkligen älskar Jesus, sluta dalta med det. Förstår mig rätt? Ingen människa är perfekt. Inte jag. Inte du. Men det finns någonting som hindrar oss från att springa till Jesus. Att springa vårt liv helt radikalt från honom. Och det är de här två sakerna. Att vi ska försöka förtjäna Guds kärlek. Vi på något sätt ska försöka bära upp någonting vi vet vi inte klarar av. Att Jesus blod inte räcker. Det är skitsnack. Jesus blod räcker för dig. Han dog och uppstod för dig. Den andra grejen är att när vi springer så finns det synd i våra liv ibland. I mitt liv åtminstone. Och det hindrar oss. Det hindrar oss enormt mycket. Jag vill ha Jesus i mitt liv. Jag vill att jag springer. Jesus, jag vill ha dig. Jag vill ha mer av dig i mitt liv. Herre, jag vill att du ska vara min Herre. Jag vill följa dig. Jag vill följa dig här. Och samtidigt som jag har en längtan i mitt liv. Jesus, jag vill ha dig mer. Så finns det något som drar i mig. Som hindrar mig, drar mig tillbaka. Som gör det svårare för mig att springa mitt lopp. Och det är synd. Ingen människa är perfekt. Kom till mig, kom till någon av de pastorerna, ledarna. Och säg att jag brottas med det här och hjälp dig. Vi är till för hjälp med varandra, all right? Men lägg bort synden, sluta dalta med, sluta leka med som att det vore en kul grej. Det är inte Jesus dog för. Och sista grejen, så lägg bort det som tynger, lägg bort synden. Och vad ska vi göra? Jo, fäst en blick på Jesus. Precis som när man springer så kan man inte kolla på sina skor. Och man kan inte kolla på massa andra saker. Och där! Du måste ha blicken fäst på ett mål. Ha din blick fäst på Jesus. Trons upphovsman och fullkomnare. Som för glädje som satt framför honom genomled korset. Du har ett liv. Jag ska avrunda nu. Du har ett liv. Här på jorden. Och för en kristen
Gud, Paulus är här. Han skriver om sig själv. För mig är Kristus livet, Jesus är livet. Och döden, det är en vinning. Det kanske är mitt favoritbibelord. Fattar du att det var så radikalt för Jesus? För att Jesus är livet, han är allt du värdesätter och vill ha. Om du bara dör, du vill vara bättre, för då kommer du till Jesus. Fattar du vad radikalt? Jag får ofta frågan, Kalle, vad gör du i livet? Seriöst, du ska fylla 23. Väx upp. Ja, men jag får en fråga här rätt ofta. Och folk är arga på mig. Ja, men du kallar det så du skaffar ett riktigt jobb. Aldrig. När du skaffar en utbildning du kan tjäna bra pengar. När du skaffar ett eget hem, ett hus, när du ska köpa en fin bil. Som att hela mitt liv handlar om mig och mitt. Jag har de senaste 3 åren jobbat ideellt, heltid nästan, utifrån här huset. Och folk tycker att du är huvudet. Inte någon på läktaren, de tycker om mig. Det är de här och ber. Men vänner alltså. Men Kalle, du slösar bort ditt liv. Fattar du inte att du har 66,15 år kvar? Ja, man kan tro. Du måste ju leva livet, Kalle. Jag lever mitt liv. Men jag lever inte mitt liv som ett himla pucko som tror att det är bara det här. Jag vill leva mitt liv som det verkligen är. En hel evighet. Jag börjar som ungdomsledare här innan jag började. Det var i april 2014. Så då blev jag att Gud sa till mig, Kalle, du har sökt mycket av helande under tecken ett tag nu. Det hade jag gått runt och bett för sjuka i det huset jag bodde. Jag är väldigt dålig på att laga mat, ifall du känner mig. Och i mitt hus där så fanns det en massa människor som är bra på att laga mat. Och de här tjejerna, eller de här människorna, oj, det var inte bra. De var jättebra på att laga mat. Och då var det så här att ja, men jag brann för Jesus, jag vill bara pusha in och, liksom, och se mig på frälsta och få som möta Gud. Så jag gick runt och knackade dörr ibland när jag huset jag bodde. Och så bara, hej, kul att se dig, bra. Så började jag snacka och de bara, ja, det är bra med. Vad är du här? får jag profetera över det? För det är något som jag upplever att Gud säger till dig. Ja, det är så. Och så började jag dela och uppleva det. Och jag började profetera in i deras liv och de började gråta. Och de bara, hur vet du här om mig? Hur vet du här om mig? Och jag bara, jag vet inte här om dig, men Gud vet här om dig. Och de fick radikala möten med Gud. Flera utav dem kom att döpa sig och med i olika församlingar i Stockholm. Och jag fick mat varje dag. Amen. Halleluja. Jag lever inte mitt liv för applåder, okej? Folk tycker att jag är dum i huvudet. Och det är bland för att jag är dum i huvudet. Men mycket är för att jag följer Jesus. Jag vill följa Jesus. Jag vill lägga mitt liv inför honom. All right. Folk tycker jag är konstig. För att jag inte uppfyller mig själv. Carpe diem och hans här skit. Nej, jag förnekar mig själv. Så mycket jag kan. Ibland kan jag till. Men ibland så gör jag dumma saker. Förstår mig rätt. Men mitt liv handlar inte om mig. Handlar om andra. Jag har blicken fäst på Jesus, så jag kollar inte på mig själv, jag kollar inte på vilka skor jag har, jag kollar inte på saker runt omkring. Jag vill inte allta med synden, men jag kanske gör det ibland. Och jag vill lägga bort all religiositet och tro att jag ska försöka förtjäna Guds kärlek. Och jag vill bara lägga bort det och springa mot honom. Ibland när jag daltar med det, ibland när jag får dumma tankar, så jag vill bara få bort dem och springa närmare Jesus. För han är mitt liv, jag vet att han ska vara mitt liv. För han är allt jag har av livet värd. Jag kan leva mina 66 år här och försöka må bra av mig själv. Men så ska jag bort mitt liv. De sista 3 åren har jag fått massa skit. För jag gör som jag gör. Det är bara så. Men jag har fått möta den levande guden. Jag vill bli fäst på evigheten. Och det är så här.
för ett tag sedan, för ett år sedan någonting, lite över ett år sedan. Två år snart innan. Fick vi leda en liten tjej till Jesus. Hon har ingen kristen bakgrund. Hon var 12. Och sen så fick hon en diagnos, en sjukdom. Och vi började be för henne. Hon skulle bli hela. Hon pristade mot Jesus när hon får den här diagnosen, en dödssjukdom. En av mina tonåringar, en som jag offrade mitt liv för. Folk gick upp i huvudet, jag satte min tid här. Jag gjorde det ändå. Vill du veta en grej? Jag är jättetacksam för det. Jag är oerhört tacksam för det. Vet ni varför? Fråga en. Vi fick inte genombrott, vi fick inte det. Hon gick upp på sjukhuset på Linköping, hennes våning. Och jag känner av det dödsandar överallt. Det är barnsjukhus och det är dödsandar överallt. Och så kom in i hennes rum. Och där är det frid. Jag kunde känna frid i hennes rummet. Det kändes att änglar var där. Gud var i det rummet. Mitt i all den skiten så var Gud där. Gud hade frälst henne. Hon hade satt sin tilltro till Jesus person. Hans offerverk, att han dog och uppstod för henne. Och av nåd, helt gratis genom tron på Jesus, att hon förtröstade på Jesus, så hade hon blivit frälst, räddad, förlåten, tvättad ren på insidan. All den skit hon hade gjort, hon var inte så gammal, allt det var förlåtet. Och hon hade blivit adopterad i Guds familj. Hon kommer sen att resa hem till himlen. Vissa människor frågar, kan du bara göra något med liv? Det gör jag. Jag har blicken fäst på evigheten, jag har blicken fäst på Jesus. Jag är dumma saker ibland. Jag tar alltid bort saker, jag tar alltid med synd. Det finns någonting jag brinner för, och det är Guds rike. Det är faktiskt många människor som möjligt ska få möta samma Gud som jag har mött. För att möta hans nåd, hans kärlek. Hon är i himlen för att församlingsmedlemmar här valde att be. Att församlingsmedlemmar här valde att pusha in. För att jag Adrian kom från England till Sverige. Han lämnade släkt och vänner i England. Kom till ett helt nytt land. Ett mycket bättre land visserligen. Och lärde ett helt nytt språk. Varför? För att någonting brann inom honom. Någonting brann inom honom. Hur lever du ditt liv? Seriöst. Du behöver inte svara högt. Det finns några saker jag ångrar i mitt liv. Och det är inte att jag har pushat in bönenätter och bett och bett och bett. Det finns en sak jag inte ångrar i mitt liv. Det är att när jag har gått fram till människor och frågat om jag kan be för deras sjukdomar. Det finns en sak jag inte ångrar i mitt liv. Och det är att jag har gett mitt liv till Jesus. Det gör ont. Det är vidrigt många gånger. Jag vill bara dö många gånger. För det suger. Men mitt liv fäst på evigheten. Och jag har bestämt mig för att ta med mig så många dit som möjligt. Till Jesus. För annars kommer man in i evigheten utan Jesus. Och det är inte jättebra. Låt teamet. Ni varmt välkomna. Jesus dog för dig. Han uppstod för dig. Jag vet inte hur det får dig att känna. Men det är fantastiskt. Och du verkligen fattar att Jesus gjorde det för dig. Trots den du är. Trots den jag är. Han valde att älska dig. Om du skulle förstå det skulle du sitta och gråta just nu. Han älskar dig. Han vill dra dig, nära sig själv ikväll. Så låt dig fästa dig på honom. Strunt dina kompisar, strunt dig allt runt omkring. Gud är här. Om du vill möta honom så vill han möta dig. Yes.
sjunger tillsammans.